Så till Nyamko Sabuni. För trots den senaste tidens hårda diskussioner i Liberalerna så står partiledaren fast vid att partiet kommer att lämna januariavtalet om regeringen lägger fram förslaget om en humanitär ventil i migrationslagstiftningen. Ja, det här säger hon i kvällens avsnitt av 30 minuter här i SVT. Om det är någon part i detta samarbete som inte har för avsikt att hedra avtalet, då finns avtalet inte kvar. Nyamko Sabuni menar att om de andra januaripartierna står fast vid en mer generös flyktingpolitik än vad som blir resultatet i den kommitté där alla riksdagspartier ingick, så är det de partierna som bryter januariavtalet, inte Liberalerna. Och hon upprörs över att bland annat centerledaren Annie Lööf sagt att extraval i så fall skulle kunna bli följden. Att jag stödjer en statsminister som har lovat hålla ett avtal. Det är det som ligger till grund för hans maktinnehav. Och sen bestämmer sig statsministern för att han inte längre vill hedra avtalet. Och dessutom så ska han eller de andra samarbetspartners hota oss med extra val. Fast det är de som är på väg att bryta avtalet. Det är så fräckt. Det är respektlöst, ska jag säga. Ja, Mats Knutsson, hon låter ju ganska upprörd här faktiskt, inte minst mot Annie Lööf. Vad säger det här om läget i januarisamarbetet? Ja, det här hårda tonläget, det visar ju hur allvarlig den här frågan kan bli för januarisamarbetet. Kanske den svåraste hittills, med potential att spräcka hela samarbetet. Och Nyamko Sabuni hade ju en möjlighet att tona ner den här konflikten. Sen hon kom med det första utspelet så har det blivit en oerhört hård debatt inom det egna partiet. Intern splittring har visat sig tydligt. Men trots detta så väljer hon idag alltså att egentligen surra fast sig ännu hårdare vid masten. Vilket gör också att hon har väldigt små möjligheter efter de här hårda uttalandena att i efterhand backa ens det minsta. Och vilken är din bedömning då? Hur mycket handlar det om det här migrationsförslaget och hur mycket handlar det om att ha en möjlighet att ta sig ur januarisamarbetet? Ja, båda och egentligen. Dels att partiledningen tycker att den här formuleringen, det här förslaget, är för generöst. Men det är naturligtvis också så att man söker en språngbräda ut ur januarisamarbetet. Man vet att migrationspolitiken är en brännande fråga som blir stor medial uppmärksamhet. Så att det handlar om båda sakerna egentligen. Och om man då tittar på siffrorna för Liberalerna, det kommer ju en ny opinionsundersökning då från Novus, så är man fortfarande då nere på 2,7%. Vi ser om det är nederkant av bildsiffrorna där. Vad gör partiet för analys av vad det är som har hänt, vad det här beror på? Ja, man säger ju att det handlar om samarbetet med Socialdemokraterna, om januarisamarbetet. Och det är förmodligen en rimlig analys. Men sen handlar det naturligtvis också om att man inte förmår att ge besked i regeringsfrågan. Det är ju ändå det som är det viktiga för många väljare när man tittar på ett parti, inte minst Liberalerna som är ett traditionellt borgerligt parti men som nu stödjer Socialdemokraterna. Mm. Om då regeringen ändå väljer att gå fram till slut med det här migrationsförslaget, det här senaste som Sabuni är emot, vad händer då? Ja, först så tror jag inte vi ska utesluta att regeringen faktiskt kan justera det här förslaget. För det är inte bara Liberalerna utan också remissinstanser som Migrationsverket som har ifrågasatt det. Så det finns alltså den möjligheten för regeringen att kunna ändra förslaget för att försöka också till mötesgå Liberalernas krav. Om det är tillräckligt eller ej, det vet jag inte. Men det är klart att om man inte gör någonting, om man inte ändrar något, ja, då har ju Liberalerna små möjligheter att backa ur det här. Då lämnar man regeringssamarbetet, alltså januarisamarbetet. Det parlamentariska grunden för den nuvarande regeringen upphör därmed. Vi hamnar i regeringskris. Det kan bli ett extra val. Det är inte alls säkert. Det kan det bli. Men det kan också vara så att regeringen försöker hanka sig fram. Kanske ändra sammansättning i underlaget. Men det är ju mycket besvärligt på grund av att mandatfördelningen ser ut som det gör. Vilket i så fall skulle tala för att det hela landar i ett extra val. Men historien visar att svenska partier gillar inte extraval. Senaste gången det skedde var 1958, vilket gör att vi kanske, trots att det inte ska överdramatisera risken för just ett extraval. Och i april vet vi om det här förslaget läggs fram eller inte. Då ska regeringen lägga förslag om en ny migrationspolitik och då vet vi om Liberalerna kommer att acceptera det eller ej. Mm. Tack Mats.
Regeringen vill skärpa kraven för arbetskraftsinvandring genom att införa ett försörjningskrav för att ta hit anhöriga. Samtidigt krävde idag Moderaterna en kraftigt höjd minimilön för att få bli arbetskraftsinvandrare. Men justitieminister, han tycker att regeringens förändring ger ungefär samma effekt. Försörjningskravet för anhöriga är ju en väsentlig skärpning. Alltså, idag är det ju då så att du kan komma hit som arbetskraftsinvandrare, jobba deltid som städare för 13 000 i månaden och sen ta hit resten av din familj utan att egentligen du behöver visa att du kan försörja dem. Så är reglerna idag. Med det här nya regelverket, ja, då kommer du behöva visa att du kan försörja din familj. Reglerna för arbetskraftsinvandring har kritiserats för att uppmuntra fusk och kriminalitet samtidigt som högt specialiserade tekniker utvisats för enstaka regelbrott. Idag presenterades utredningsförslag som ska komma till rätta med båda problemen. Men Moderaterna är kritiska och vill ha ytterligare skärpningar genom ett lönekrav på minst 31 700 kronor för den som vill ha ett arbetstillstånd här, så att låglönejobb inte ska kunna komma i fråga. Det kommer flera tusen civilingenjörer, tekniker, IT-specialister varje år. De är jätteviktiga för svenska företag och för svensk ekonomi. Men det är helt orimligt att vi i längden ska ta människor från andra delar av världen som har låg utbildning till jobb i Sverige, där vi redan har många arbetslösa som också har låg utbildning. Det väntas bli hårdare krav på arbetskraftsinvandringen från länder utanför EU. Idag så presenterades delar av en statlig utredning. Samtidigt kräver oppositionen ännu strängare regler. Under många år har det kommit larm om att Sveriges generösa regler för arbetskraftsinvandring har missbrukats och lett till otillständiga villkor för många människor. Idag fick regeringen ta emot förslag om att öka kontrollen av anställningsavtalen och att införa ett försörjningskrav för de som vill ta hit sin familj. Vi börjar med att äntligen städa upp i den här sektorn och i de här systemen. Och det här är ett steg på vägen i rätt riktning, skulle jag vilja säga. Och i riksdagen har oppositionen luftat sina synpunkter i frågan idag, med krav på minimilön för arbetskraftsinvandrare. Moderaterna, som ledde den alliansregering som införde dagens regler, vill också skärpa bestämmelserna och bland annat öka den lägsta lön som en person måste ha för att få uppehållstillstånd för arbete. Från dagens 13 000 kronor i månaden till en medianlön på drygt 30 000 i månaden. Tjänar man inte mer än snittet i Sverige, då har man inte i grund och botten ett kvalificerat yrke som det finns skäl att be människor komma från andra delar av världen till. Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har redan tidigare föreslagit liknande saker, och oppositionen kommer nu återigen att driva frågan i riksdagen. Det behövs ett lönegolv. Vi behöver möjliggöra för att de som finns idag i Sverige som inte har jobb kan få de arbetstillfällen som finns. Och det har ju även lett till undanträngningseffekter på den svenska arbetsmarknaden, när i princip vem som helst kan komma in och göra jobbet billigare. I höst ska utredningen vara klar, sen väntar ny lagstiftning nästa år. Morgan Johansson vill idag inte säga vad han tycker om ett lönekrav på just drygt 30 000, utan vill avvakta tills utredningen är färdig. Så jag utesluter inga ytterligare åtgärder här, och det är klart att då är det här en av de förslagen man kan arbeta med. Vi ska fortsätta prata politik. En majoritet av riksdagspartierna anser att reglerna för arbetskraftsinvandring är för generösa och att lågkvalificerade jobb istället borde kunna tas av arbetslösa i Sverige. Men framförallt Centerpartiet och Miljöpartiet vill behålla mer generösa regler. Och om vi då tittar på hur det såg ut förra året, ja, då såg det ut så här. Då beviljades 15 231 arbetstillstånd. Ja, det här handlar inte om personer från EU-länder som enkelt kan ta ett jobb i Sverige, utan det här handlar om personer från länder som till exempel Thailand, Indien och Ukraina. De största yrkesgrupperna, ja, det är bärplockare och plantörer. Vi har dem där. Det är IT-specialister, det är restaurangpersonal och det är skogsarbetare. Och den som kommer tar ofta även med sig sin familj. 2020 så beviljades 12 510 uppehållstillstånd för anhöriga. I många år har människor från andra länder kommit hit för att arbeta och hjälpt våra företag att växa. Inte minst under 50- och 60-talet, men i slutet av 1900-talet minskade arbetskraftsinvandringen.
De regler som gällde i början av 2000-talet var att Arbetsförmedlingen tillsammans med facket gjorde en prövning om den arbetssökande skulle få komma till Sverige och jobba. Och det här gällde arbetssökande från länder utanför EU. Hösten 2006 vann Alliansen valet och de ville ta bort den prövningen och göra det enklare att komma hit och jobba. Moderaternas uppfattning har ju entydigt varit att det inte ska läggas på en myndighet att få göra den arbetsmarknadsprövningen, utan att det ska vara möjligt att som arbetstagare söka ett jobb, få ett erbjudande från en arbetsgivare och med detta som grund komma till Sverige och inleda ett arbete. I december 2008 infördes en arbetskraftsinvandringsreform genom en uppgörelse mellan Alliansen och Miljöpartiet som innebar att människor utanför EU kunde komma hit och jobba utan prövning och få uppehållstillstånd. Men sedan dess har det kommit flera larm om att de här generösa reglerna har missbrukats och lett till dåliga villkor för många människor. Och igår fick regeringen ta emot förslag om bland annat ökad kontroll av anställningsavtal och att införa försörjningskrav för den som vill ta hit sin familj. Vi börjar med att äntligen städa upp i den här sektorn och i de här systemen. Och det här är ett steg på vägen i rätt riktning, skulle jag vilja säga. Moderaterna, som ju ledde den alliansregeringen som införde dagens regler, vill också skärpa bestämmelserna och bland annat öka den lägsta lön som en person måste ha för att få uppehållstillstånd för arbete. Från dagens 13 000 till drygt 30 000. Tjänar man inte mer än snittet i Sverige, då har man inte i grund och botten ett kvalificerat yrke som det finns skäl att be människor komma från andra delar av världen till. Och gäster i studion, välkommen Maria Malmö Stenegard. Du är migrationspolitisk talesperson för Moderaterna. Tack. Och välkommen också Johnny Cato som är migrationspolitisk talesperson för Centerpartiet. Tack. Maria Malmö Stenegard, det här var ju er baby en gång i tiden. Men nu så låter ni mer som Socialdemokraterna faktiskt. Varför har ni ändrat er? För att en baby vårdar man. Och vi ser att arbetsmarknaden har förändrats. Vi har haft en mycket stor asylmottagning. Och många av de som har kommit hit har inte kommit i arbete. Vi har nu rekordmånga som är arbetslösa. Och då tycker vi att det är orimligt att det kommer människor från andra sidan jorden för att städa här. När det är jobb som borde kunna tas av människor som redan bor här. Det fungerar helt enkelt inte längre. Nej, det gör det inte. Och vill man värna och vårda en reform, ja, då ser man till också att utveckla den i takt med att samhället utvecklas och det uppstår nya problem. Vi ser ju också hur man utnyttjar mycket av det här regelverket i kriminella syften. Jag blir väldigt bestört när jag ser hur man utnyttjar vårt assistansregelverk och därmed utnyttjar skattebetalarnas pengar men också utsatta människor. Och det måste vi sätta stopp för. Och Cato, ni var ju då med tillsammans med Moderaterna och införde det här under allianstiden. Vad säger du om den analysen från Moderaterna, att det här fungerar inte längre? Ja, men det är ju beklagligt att Moderaternas förslag kommer att slå mot de som gör rätt för sig. De som arbetar och betalar skatt till vår gemensamma välfärd. Det här förslagen kommer att drabba de som gör rätt, de som arbetar, de som bidrar till svensk välfärd. Och det är väldigt beklagligt. Men det som Maria Malmö Stenegard pekar på då, att det fuskas och man kan inte försörja sig och så vidare. Hur ser du på den kritik? Men fusk och oegentligheter hör inte hemma i någon del av samhället och så inte heller kopplat till arbetskraftsinvandring. Och de problemen behöver vi komma åt. Men det som Moderaterna förslag gör, det slår i sönder hela systemet med arbetskraftsinvandring. Ni slår sönder systemet? Ja, nej, men vi är ju överens, jag och Johnny Cato, om att arbetskraftsinvandring är otroligt viktig och det är avgörande för svensk konkurrenskraft att vi kan vara med och konkurrera om de absolut bästa på en globaliserad marknad. Men jag är lite bekymrad över att Centerpartiet inte ser de stora problem vi har kopplat till integration av människor som inte kommer i arbete. Och det är ju mycket på grund av den stora asylinvandringen som vi har haft. Och där människor generellt sett har en låg utbildningsbakgrund och då är det viktigt att de kan ta de jobb som finns. För varje människa som går från bidrag till arbete, det är en stor vinst både för samhället och för den enskilda. Moderaterna menar då att personer som finns i Sverige skulle kunna ta de här jobben. Hur ser du på det? Matchningen på svenska arbetsmarknad behöver bli mycket bättre. Det tror jag att både jag och Maria är överens om. Men det finns vissa branscher där vi idag har en stor arbets- och kompetensbrist. Vilket har svetsare, maskinoperatörer. Där vi också sett att den typen av industriprogram på gymnasienivå har försvunnit också mycket de senaste åren. Och det är en kompetensbrist i Sverige. En kompetensbrist som finns i andra länder och som företagen i Sverige behöver. Och då tycker vi att det måste vara företagens behov som styr, inte politikens.
Nej, vi tycker också att det är företag som ska bestämma vilken kompetens de behöver. Det ska inte vara myndigheter eller fackföreningar som bestämmer det. Utan det är helt upp till företagen. Men däremot, de jobb som är inom låglönesektorn, där tycker vi att fler i Sverige i större utsträckning borde kunna ta dem. Och vi ser också det här utpräglade fusket kopplat till i större utsträckning de jobben. Men om man kommer hit och ska arbeta på ett IT-företag och tjäna 31 000 kronor i månaden, då tycker ni inte att det är ett kvalificerat arbete som gör att man ska kunna komma hit och bidra till svenska välfärd och svenska företag? Och det är precis det vi säger, och det är därför vi lägger nivån ungefär där. Och de som kommer programmerar tjänar ungefär 45 000 kronor i månaden, och det är klart att det är människor som behövs i Sverige. Det är ju inte då bara Centerpartiet som är kritiskt, arbetsgivarorganisationer som till exempel Almega eller Svenskt Näringsliv säger att om det här kravet på 31 700 som ni vill ha införs, ja, då kommer man inte att få de där svetsarna som Johnny Cato pratar om. Till exempel, det kommer inte att komma kockar på det sättet som man behöver. Och ni kommer att sätta stopp för svenska företag. Det är deras analys. Hur ska ni garantera att de kan få tag i utbildad personal som trots allt kan jobba till på den lönenivån? Mm. Nej, men arbetskraftsinvandring är otroligt viktigt, precis som jag sa. Men vi måste också och hur ska ni då garantera att de får kompetens? Mm, då krävs det dels en bidragsreform som gör att det blir betydligt mer lönsamt att gå från bidrag till arbete. Det är ju ganska stötande idag att för vissa familjer så kan man till och med tappa pengar om en av två arbetslösa föräldrar får ett jobb. Och det måste naturligtvis bli bättre drivkrafter för att man ska ta de jobben som finns. Och vi måste naturligtvis ha relevanta utbildningsinsatser och tydligt anpassade till hur arbetsmarknaden ser ut. Johnny Cato, 13 000 är ju gränsen idag. De vill höja till 31 700. Men 13 000 som det är idag, är det rimligt? Kan en familj leva på de pengarna? Är det din bedömning? Idag är det också så att svenska kollektivavtal och branschpraxis ska gälla. Och det tycker vi är rimligt att det Men den lägsta gränsen är ju 13 000 då? Om man har ett deltidsjobb till exempel. Ja, och nu kommer vi också införa ett försörjningskrav för arbetskraftsinvandrare. Det tycker Centerpartiet är bra. För hela poängen med arbetskraftsinvandring är att du ska komma hit, arbeta och bidra. Men det blir lite märkligt när Maria Malmö Stenergren säger att man vill varna dagens system med arbetskraftsinvandring. Och arbetskraftsinvandring är väldigt viktigt. För på listan vi såg nu av topp 5 yrkena som det kommer mest arbetskraftsinvandrare till Sverige på, så är exempelvis restaurangbranschen med. Och det är en bransch där inte lönerna särskilt ofta är över 32 000 kronor. Och det är en bransch som helt skulle slås undan benen för att ha arbetskraftsinvandring med Moderaternas nya förslag. Nej, jag tror att det finns många jobb inom den branschen som faktiskt kan tas av människor som finns här idag och som är arbetslösa. Tycker du verkligen, Johnny Cato, att det är rimligt att vi genom arbetskraftsinvandring tar hit människor för att jobba inom städ och disk samtidigt som vi har 600 000 utrikesfödda som är arbetslösa och inte kan försörja sig? Men ert förslag slår ju mot alla branscher. Svetsare, restaurangbranschen. Ni har ju valt att lägga ett förslag som slår lika hårt mot alla. Och jag kan ju bara se detta som ytterligare ett steg att försöka stärka er invandringskritiska migrationspolitik. Och min fråga är att nu gör ni ytterligare ett steg för närmare Sverigedemokraterna. Och Ulf Kristersson har också sagt att Sverigedemokraterna gjort förflyttningar de senaste åren. Och jag undrar om det finns någonting i Sverigedemokraternas migrationspolitik som du, Maria Malmö, tycker är dålig. Jag tycker det är rätt tråkigt att du fokuserar på etiketteringar istället för att fokusera på de problem vi har i Sverige. Det är uppenbart att Centerpartiet inte ser problemen med en stor asylinvandring. Det är uppenbart att Centerpartiet inte ser problemen med ett djupt utanförskap. Det är uppenbart att Centerpartiet inte ser problemet med fusk kopplat till arbetskraftsinvandring till låglönesektorer. Det gör vi, och därför försöker vi åtgärda de problemen. Johnny Cato, kort till sist. Socialdemokraterna vill ju skärpa de här reglerna betydligt, betydligt mer än vad ni vill. Kommer ni att komma överens om det inom januari-samarbetet? Kommer ni att gå Socialdemokraterna till mötes? Vi vill ju också få bort fusk och brottslighet kopplat till arbetskraftsinvandring. Men vill ni ha högre försörjningskrav? Vill ni ha tuffare prövning mot arbetsmarknaden som Socialdemokraterna har pratat om? Vi vill också att vi ska införa ett försörjningskrav, men vi vill inte att det är arbetsmarknadens att det är myndigheterna som bestämmer vilken kompetens som företagen behöver. Och kommer ni att komma överens det? Det hoppas jag, men vi är ju också överens i ramen för avtalet att vi ska värna dagens system med arbetskraftsinvandring, så denna striden har vi redan vunnit. Vi får se vad Socialdemokraterna och regeringen säger om det. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit ikväll. Nick.
Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitie- och migrationsminister Morgan Johansson och utredare Anita Linder. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. Så ja, välkomna hit då till den här presskonferensen om arbetskraftsinvandringsutredningens delbetänkande som jag har tagit emot idag. Och särskild utredare är kammarrättslagmannen Anita Linder, och hon ska strax få ordet för att presentera de förslag som man har kommit fram till. Jag tänkte bara att jag skulle säga några ord inledningsvis som för att ge en bakgrund till utredningen. Nuvarande regler kring arbetskraftsinvandringen infördes ju av Moderaterna för drygt 10 år sedan, den dåvarande regeringen. Och de innebar då att Sverige fick de mest generösa reglerna för arbetskraftsinvandring i, skulle jag säga, hela världen. Jag kan i alla fall inte komma på något annat land som har arbetskraftsinvandring också för yrken där vi inte har någon brist, som har så låg lönetröskel, alltså den effektiva lönetröskeln idag ligger på 13 000 i månaden ungefär. Och som inte har några försörjningskrav för anhöriga. Det är extremt liberalt, och som sagt, jag kan inte komma på något annat land som har det på det sättet. Från vår sida, från dåvarande oppositionens sida, från den socialdemokratiska sidan, så varnade vi redan då för vad som skulle hända. Därför att med sådana här regler så finns det ju en tydlig klassaspekt. Det är ju en sak om man kommer hit som ekonom eller som läkare eller som civilingenjör med hög lön kanske i botten, med en unik kompetens och med en hög utbildning. Det är en sak så att säga, men det är en helt annan sak om du kommer hit som städare eller som fönsterputsare eller som diskare eller som grovarbetare. Det är klart att du då löper mycket större risk att utnyttjas på arbetsmarknaden. Den kritiken brydde man sig inte om då när den här genomfördes av högern, för som sagt lite drygt 10 år sedan, de här förslagen. Utan man utformade ett regelverk som jag påstår är helt och hållet på arbetsgivarnas villkor och utan en tanke egentligen på löntagarna. Och det är det regelverket som vi lever med nu. Vi har sett stora problem på många områden på arbetsmarknaden. Störst problem kanske i restaurangnäringen, på byggena, i transportsektorn, skönhetssalonger, assistansen, städbranschen, men också många andra områden där vi har haft bekymmer. Vi gjorde en hel del åtgärder redan förra mandatperioden för att komma åt det här. Vi ökade antalet arbetsplatsinspektioner och ökade polisens möjlighet att gå in och titta på arbetsplatser för vem som egentligen arbetade där och under vilka villkor. Vi fördubblade sanktionsavgifterna för de arbetsgivare som anställer illegal arbetskraft, så att det blev mycket dyrare för dem när de blev påkomna. Och sen införde vi också ett särskilt människoexploateringsbrott. Det här var bra naturligtvis, men alldeles uppenbart inte tillräckligt. På hösten 2019 så slog alla de myndigheter som samverkar mot organiserad brottslighet larm om den, som de menade, utbredda brottslighet som kom i spåren av arbetskraftsinvandringsreglerna och som de här reglerna i praktiken bjuder in till. Det handlar om exploatering, det handlar om människosmuggling, det handlar om fusk med skattepengar. Det handlar om arbete under slavliknande förhållanden. Och i samband med den debatten på hösten 2019 så vaknade också en del av de politiska partier som hade varit med om att genomföra den här reformen. Och vi fick en politisk möjlighet helt enkelt att tillsätta en översyn för att se över de här reglerna. Och det är den översynen som vi nu ska få ett första delbetänkande från. Den här utredningen har då också, utöver hela frågan om fusk och fiffel och exploatering,
också titta på ett antal andra frågor som vi också ska få höra förslag på i presentationen. Det handlar till exempel om det man kallar för kompetensutvisningar, men också om frågor som gäller hur Sverige ska kunna i ökad utsträckning locka till sig högkvalificerad arbetskraft. Och det är då ett resultat av januariavtalet, och de förslagen ska vi som sagt också nu få höra ytterligare om. Med det vill jag lämna ordet till Anita Linder för att presentera de förslag som kommer i det här delbetänkandet. Varsågod. Tack så mycket. Ja, vi har som sagt haft ett brett uppdrag. Vi ska både hitta åtgärder för att kunna attrahera internationell kompetens, och vi ska också stärka arbetskraftsinvandrares ställning. Och våra förslag, nu ska vi se om jag får den här att funka. Så kanske. Så. Våra förslag då är bland annat att man ska införa en ny grund för uppehållstillstånd för högkvalificerade personer som ska kunna komma hit under en begränsad period, 9 månader, för att undersöka möjligheterna att antingen starta näringsverksamhet eller söka arbete. Och det här tillståndet ska krävas då att man har en examen som motsvarar avancerad nivå, som det kallas för. Och det motsvarar väl ungefär en masterexamen i Sverige idag. Vi föreslår också, vi har också tittat på reglerna för uppehållstillstånd för att bedriva näringsverksamhet, och tycker i och för sig att de regler som finns idag är bra, men att de behöver tydliggöras i lag och förordning. Idag bygger de på praxis och uttalanden i äldre förarbeten i första hand. Vi föreslår också att det ska finnas ökade möjligheter att byta grund för uppehållstillstånd. Det handlar framförallt om de här som kommer hit för att arbeta eller bedriva näringsverksamhet, och som kanske sen efter ett tag vill börja. Den som har kommit hit för att bedriva näringsverksamhet vill kanske istället börja arbeta, eller den som arbetar vill starta näringsverksamhet. Och då ska det bli ökade möjligheter att kunna göra det utan att, som det krävs idag, att man först lämnar landet. Och vi föreslår också att det blir lagreglerat vad som ska gälla för familjemedlemmar till arbetskraftsinvandrare som vill förlänga sina uppehållstillstånd som idag inte har stått klart i lag. När det gäller kompetensutvisningarna, som har varit en av de stora frågorna som utredningen ska titta på och försöka se till att man i fortsättningen kan förhindra det, så har vi gjort en omfattande analys för det första av de avslagsbeslut som har meddelats av Migrationsverket under åren 2018 och 2019. Och med det som grund så har vi lämnat 3 olika förslag. Dels att den maximala tiden för antalet tidsbegränsade tillstånd tas bort. Idag kan man ju bara ha arbetstillstånd under egentligen 4 år, 2 plus 2 år. Den tiden tas bort, och man kan ha egentligen ett obegränsat antal sådana här tillstånd. Men kan självklart också söka permanent tillstånd om man hellre vill det. Vi föreslår också att det blir en lagreglerad bestämmelse som reglerar under vilka förutsättningar ett arbetstillstånd får förlängas. Idag finns det egentligen ingen bestämmelse alls som handlar om förlängning, och den här bestämmelsen blir då tydlig vad som ska gälla. Och när det gäller återkallelse av uppehållstillstånd så föreslår vi då att det ska man kunna underlåta i 2 situationer, nämligen dels i ringa fall, och då handlar det ju om att själva det felet som har funnits, det rör sig om ett mindre belopp eller om en kortare tid till exempel, eller också om en återkallelse med hänsyn till omständigheterna inte framstår som rimlig, och då är det mera att man tittar på omständigheterna runt omkring, till exempel att man har bytt arbetsgivare och att det är den tidigare arbetsgivaren som är den som har stått för felaktigheterna. När det gäller att förstärka ställningen för arbetskraftsinvandrare på arbetsmarknaden så har vi 2 alternativa förslag. Vårt huvudförslag är att ett urval av arbetsgivarna ska bli skyldiga att skicka in uppgifter om de anställningsvillkor som ska gälla för den arbetskraftsinvandrare som har kommit hit. Då ska Migrationsverket kontrollera förstås att de här villkoren är i överensstämmelse med reglerna i utlänningslagen. Om de inte skulle vara det, så ska man ju redan på det stadiet kunna påpeka så att säga att här måste det ske förändringar om den här personen ska kunna vara kvar i landet.
Den här skyldigheten att skicka in anställningsvillkoren ska också kunna, den ska kunna föreläggas vid vite, så att, att en arbetsgivare som inte skickar in villkoren blir så, kan i så fall bli vitesförelagd. Därefter så ska den arbetsgivare som har fått ett sånt här föreläggande också vara skyldig att anmäla om det sker försämringar i anställningsvillkoren under tiden som den här personen är anställd. Om man inte anmäler försämringar så kan det föranleda straff, böter eller fängelse. När man däremot skickar in en sån här anmälan om försämring så ska det åligga Migrationsverket även i den situationen att då kontrollera att förutsättningarna för arbetstillståndet är uppfyllda. Och om de inte är det så ska verket påpeka det och ge möjlighet för både arbetsgivare och arbetstagare att, så att säga, vidta åtgärder med anledning av det. Det alternativa förslaget som vi har, det innebär att arbetstillstånd bara får ges till sådana utlänningar som har ett anställningsavtal. Att anställningsavtalet alltså ska skickas in redan i samband med att man ansöker om arbetstillstånd. Även i det här förslaget så föreslår vi sen att det ska finnas en straffsanktionerad anmälningsskyldighet för arbetsgivarna att anmäla om det sker försämringar av villkoren under tiden som anställningen pågår. Det här ska då inte gälla för alla arbetsgivare, utan även i den här situationen så föreslår vi att Migrationsverket då istället skickar ut ett föreläggande till ett visst urval av arbetsgivare som får den här skyldigheten att anmäla försämringar. Och de arbetsgivare som Migrationsverket då ska förelägga, oavsett då, enligt vilket alternativ man nu väljer, det är ju då arbetsgivare eller branscher där man tycker att det finns anledning att ha särskilt noggranna kontroller. Och vi har också skrivit i betänkandet att när man bestämmer vilka arbetsgivare som de här kontrollerna ska rikta sig mot, så ska man se till att få information ifrån myndigheter som har kännedom om det här, som till exempel Arbetsmiljöverket, Skatteverket, Försäkringskassan, för att just kunna fånga upp de branscher eller de företag där man kan ana att det kan behövas extra mycket kontroller. Sen föreslår vi också att det ska gälla ett försörjningskrav för om en arbetskraftsinvandrare och även innehavare av ICT-tillstånd ska ta hit sina familjemedlemmar. Då måste man ha en inkomst som når upp till en nivå så att man kan försörja de här familjemedlemmarna. Däremot så ställer vi inte krav på, som gäller för andra, att man ska ha en bostad av en viss storlek och standard. Och det här förslaget är, så att säga, med tanke på då att Migrationskommitténs förslag, som ju också innehåller ett sånt här försörjningskrav, att det blir genomfört. Till slut så har vi också några mindre frågor som handlar om att utvidga brottet organiserande av människosmuggling, så att det också träffar personer som har organiserat den här människosmugglingen genom att utfärda oriktiga tillstånd. Och vi har också ett förslag som innebär att en utlänning som är här och arbetar och som sen under tiden som en förlängningsansökan behandlas har behov av att resa hem eller göra en tjänsteresa ska ha möjlighet att få en särskild D-visering som ger tillstånd att resa under tiden som den här handläggningen pågår. Det var våra förslag, och nu fortsätter vi då med ytterligare frågor till nästa betänkande. Tack Toja för den presentationen. Om man ska sammanfatta lite kort här när det gäller huvudförslagen, så kan man väl säga att dels så kommer den här nya grunden för högkvalificerad arbetskraft. Det är ju en del av förslagen här som är stor, så att säga, i den delen. Sen kommer åtgärder mot kompetensutvisningar som har ett sjok av åtgärder. Sen kommer då också förslag kring de här kraftigt skärpta möjligheterna till kontroll. Och där har du två alternativa förslag som vi då har att gå vidare med. Och som då dessutom är straffsanktionerat, så att de arbetsgivarna inte sänder in de här uppgifterna och inte bryr sig om de här reglerna, ja, då är det böter eller fängelse upp till 6 månader som gäller i den straffsanktionen. Och sen slutligen då det här förslaget kring försörjningskrav för anhöriga. Och då ska man ju veta då att det får ju en väldigt påtaglig effekt för de som är här som arbetskraftsinvandrare och vill ta hit sin familj. Alltså ett försörjningskrav för en tvåbarnsfamilj, två vuxna,
Vi pratade om det lite tidigare. Det uppgår i så fall på runt 30 000 kronor i månaden i så fall. Och då ska man veta att idag ligger ju den gränsen rent effektivt på 13 000 kronor i månaden. Så för att kunna ta hit sin familj, om man är en tvåbarnsfamilj, ja, då handlar det om en höjning av lönetröskeln i så fall på uppemot 30 000 kronor i månaden istället. Vilket ju är en väldigt stor och påtaglig förändring i den här delen. Men samtidigt i enlighet med det som gäller i de flesta andra länder, vill jag faktiskt påstå. Nu kommer vi att skicka det här på remiss. Vi skickar detta på remiss faktiskt redan idag. Och därefter så kommer vi att arbeta fram lagförslag för att, i syfte att gå till riksdagen så fort som möjligt. Vi ser att en möjlighet till kraftträdande redan 1 januari 2022. Och som Anita Linder sa så fortsätter då utredningen att arbeta ännu mer i frågorna kring fusk, fiffel, människoexploatering. Därför att nästa betänkande kommer att vara ännu mer inriktat på just de frågorna. Och vi kommer då få slutbetänkandet i november. Avrundningsvis vill jag säga att jag betraktar det här som en av den här mandatperiodens stora uppgifter på migrationsområdet. Förra mandatperioden hade vi väldigt mycket fokus på att få kontroll över asylpolitiken. Ta Sverige ur flyktingkrisen som vi då gjorde genom att vi stramade upp dem. Reglerna och tog oss ur flyktingkrisen så att säga. Den här mandatperiodens stora uppgift blir i stor utsträckning att städa upp i de här arbetskraftsinvandringsreglerna och sätta stopp för fusk och fiffel, och det ser vi fram emot mycket att få arbeta med. Så då är det slut så här långt, och då lämnar jag ordet till frågor från de som har följt pressträffen. Ja, då får Pontus Mattsson ställa sin fråga. Ja, Morgan Johansson. Det kom förslaget från Moderaterna att få medianlön som minimilön för arbetskraftstillstånd. 31 700, vad säger du om det? Jag ska säga att jag tycker det är bra att Moderaterna har vaknat nu, fast det har tagit väldigt lång tid. Det här är ju deras reform en gång. Det här var ju deras stora migrationspolitiska reform för 10 år sedan. Tobias Billströms magnum opus, hans stora verk så att säga, som då har visat sig slå så fel och bli så eländigt. Vår uppgift nu här är att städa upp i den här reformen, och det kommer vi att göra med de förslag vi har här och med de förslag som kommer ytterligare i november. Och som sagt, jag ser att det här är en av de stora frågorna framöver. Sen finns det olika vägar att komma åt det, och jag utesluter inga vägar nu, utan tvärtom, här handlar det om att försöka se till att få fram så skarpa åtgärder som möjligt, och vi ser som sagt fram emot de förslag som utredaren kommer i november. Sen vill jag också säga när det gäller Moderaterna att det är ju ett parti ibland som slinker hit och dit, och idag tycker de så här, imorgon så kanske arbetsgivarorganisationerna slår klorna i dem, och då kan de svänga igen. Så kan det mycket väl bli. Men som sagt, det är bra att de har vaknat nu, även om det har tagit lång tid. Och när det gäller spårbyte, är ni intresserade av att ha kvar det eller? Jag ska säga, när det gäller spårbyte så vill jag nog påstå att det är ju inte det stora problemet här. Utan det finns, för det rör en mycket, mycket begränsad grupp. Däremot så berör det här förslaget också när det gäller försörjningskravet, också spårbytarna. Så att också i det avseendet så kommer det här förslaget att påverka dem då när det gäller möjligheter att ta hit sin familj helt enkelt. Men den här gränsen, det är 13 000 kronor idag som man ska tjäna. Vad är det du vill ha för någonting? Idag är det ju då så att du får inte ha lön som understiger så att säga det som du klarar av själv att försörja dig på så att säga. Men det finns ju inga försörjningskrav för anhöriga. Men och när man då inför det här försörjningskravet för anhöriga, då höjer du ju lönetröskeln rejält. Sen kommer ytterligare förslag som sagt från utredningen, och de får vi se fram emot i november helt enkelt. Jag utesluter ingenting att när det gäller att gå vidare också i den delen. Då går vi över till Ann Tiberg. Nu lyckas jag slå av min mikrofon. Jag skulle vilja fråga Morgan Johansson. Förstår inte jag varför jag har Pontus i bild här. Men det...
Jag skulle vilja fråga Morgan Johansson, är det här en skärpning och på vilket sätt i så fall av reglerna för arbetskraftsinvandring? Ja, jag kan säkert, komplettera, men det är klart att försörjningskravet för anhöriga är ju en väsentlig skärpning. Alltså idag är det ju då så att du kan komma hit som arbetskraftsinvandrare, jobba deltid som städare för 13 000 i månaden och sen ta hit resten av din familj utan att egentligen du behöver visa att du kan försörja dem. Så är reglerna idag. Med det här nya regelverket, ja, då kommer du att behöva visa att du kan, försörja din familj. Och då, som sagt, för en tvåbarnsfamilj, två vuxna, två barn, ja, då hamnar man plötsligt i inkomstnivå på upp mot 30 000 som du i så fall måste ha. Så det är ju en väsentlig skärpning. Och sen det här, de andra förslagen när det gäller ökade kontrollmöjligheter som vi då också har från utredaren, som då går ut på att arbetsgivaren måste redovisa vilka villkor man har, och om man ändrar de här villkoren så måste man också redovisa det till Migrationsverket. Om man inte gör det, ja, då kan man drabbas av en straffsanktion, böter eller fängelse upp till 6 månader helt enkelt. Det är ju också en väsentlig åtstramning, ska jag säga, av regelverket idag. Och sen får vi som sagt ytterligare åtgärder i slutbetänkandet senare. Moderaterna vill ju ha en minimilön istället och sätta ett golv för hur hög lönen ska vara. Varför går inte ni samma väg? Och skulle det här ändå ge en likartad effekt, menar du? Försörjningskravet för anhöriga ger ju en likartad effekt. Där får du som sagt upp den här så kallade lönetröskeln rejält. Men sen utesluter inte jag ytterligare åtgärder. Det finns lite olika sätt man kan gå på det där. En sån fråga som utredaren tittar på, det handlar ju om regleringen av heltid och deltid. Idag är det alltså så, det var ju Moderaterna som införde det här, att du kan alltså komma hit som arbetskraftsinvandrare för att jobba deltid också. Så du kan jobba deltid som fönsterputsare till en lön för 13 000 kronor i månaden. Om du istället skulle ha ett krav på att i grunden att du ska jobba heltid, ja, då får du plötsligt upp lönetröskeln till de lägsta kollektivavtalslönerna som finns för heltid, vilket ligger på lite drygt 20 000. Så det finns olika vägar att gå här helt enkelt, och jag utesluter inte någon av dem. Men jag har sett de förslagen som nu har kommit, och jag tycker det är väl ganska bra att Moderaterna då äntligen vaknar också i den här frågan. Det här är ju deras reform som vi nu håller på att städa upp i, och det kommer vi att göra. Och jag frågar också om kompetensutvisningar. Innebär de här förslagen och på vilket sätt i så fall att man helt kommer till rätta med kompetensutvisningar? Där lämnar jag ordet till utredaren. Vad säger du, Anita? Ja, det gör det. det täcker ju upp de situationer där vi har sett att såna här så kallade kompetensutvisningar förekommer. Alltså dels när det är frågan om mindre belopp, kortare perioder där det har förekommit misstag och så vidare. Det täcks ju upp av den här möjligheten att avstå från återkallelse i ringa situationer. Och möjligheten att göra en sån här rimlighetsavvägning gör ju också att man kan titta även på andra faktorer. Alltså är det så att man har bytt arbetsgivare och den tidigare arbetsgivaren som har misskött sig, så ska ju inte det medföra att den här personen nu i ett senare skede inte längre kan få ett uppehållstillstånd. Likaså om det är misstag som har begåtts under en tidigare tillståndsperiod och man däremellan har haft ett nytt tillstånd som ju också har förekommit. Sådana situationer kan inte heller i fortsättningen uppstå. Så att, jag skulle vilja säga att alla de situationer där det just rör sig om ringa eller mindre felaktigheter som leder till en utvisning, de kommer de här förslagen att kunna förhindra. Okej, får jag fråga till sist Morgan Johansson. Det står ju i januariavtalet att dagens regler ska värnas. Anser du att det här är ett värnande av dagens regler? Och har du med dig dina samarbetspartners på det? Jag anser att bästa sättet att värna dagens regler och system, det är att se till att städa ut missbruksmöjligheter, fusk och fiffel. Och det är precis det som vi arbetar med nu. Så jag tycker att det här absolut täcks utav den formuleringen som finns i januariavtalet. Bästa sättet att värna detta, det är att se till att det inte finns någon sån här möjligheter som nu har funnits som sagt i 10 års tid och som har ätit sig in på arbetsmarknaden på ett sätt som har fått väldigt svåra konsekvenser, skulle jag vilja säga. Det är precis det som vi ska göra upp med nu. Någon ytterligare?
Bra, då byter vi till enskilda.